Jaha, då är det dags för en av årets stora höjdpunkter. Vi är här för att utse årets företagare i Sandvikens kommun. Vi ska hylla och premiera duktiga företagare. Och som alltid när vi är tillsammans, ha en trevlig kväll. Solen skiner och nu hoppas på en fantastisk kväll med mycket trevlig samvaro och där vi kan prata idéer och utbyta tankar och funderingar för framtiden. Kristina och Jan vidareförädlar garntraditioner i andra generationen. Genom ett nytänkande i marknadsföring och varumärkesplacering har Järbogarn idag en ledande ställning på den svenska marknaden samt en stark export av sina produkter. Genom långsiktigt strategiskt arbete med leverantörer tar det ett stort ansvar för samverkan mellan djur, natur och människa. Trots att tiderna är tuffa ökar Sita både sin omsättning och sin vinst för varje år. Genom strategiskt arbete med professionell styrelse och ökad kundkrets ser framtiden ljus ut för Stenna och Emil. Att Sita dessutom nyligen genomfört ett framgångsrikt generationsskifte är värt en hyllning i sig. Deras innovation och stabilitet är förebilder för oss alla. När man kommer till Sandegård så är servicen alltid toppklass och högst personlig. Med ett bra bemötande och välkomponerad mix av produkter lockar Tina både lokala och regionala kunder. Alltid full engagemang för Sandvikens centrum, men extra mycket under den tuffa tiden gågatsystemet varit under uppgrävning. Alltid med ett leende ser möjligheter och det positiva här och nu. Nu kommer vi till den här allvarsamma delen av den här kvällen och det är att vi ska utse årets företagare i Sandvikens kommun. Det här är ett arbete som har tagits fram av en jury. I den här juryn sitter från Swedbank Peter Tunnell, från Sandvikens kommuns näringslivskontor Janne Fagerström som är här ikväll. Jag själv representerar företagarna i Sandviken och heter Ann-Louise Klen. Och sen har vi också från regionens företagarförening Eva Cooper som inte är här ikväll tyvärr. Det här är ett ganska tufft arbete. Det finns ohyggligt mycket duktiga företagare i Sandviken. Årets vinnare. Trots att tiderna är tuffa ökar våra vinnare både sin omsättning och sin vinst för varje år. Genom strategiskt arbete med professionell styrelse och ökad kundkrets ser framtiden ljus ut för årets företagare i Sandviken. Att Sitab dessutom nyligen genomfört ett framgångsrikt generationsskifte är värt en hyllning i sig. För våra två hjältar är en far och en son som med innovation och stabilitet är förebilder för oss alla. Vinnare är Sitab. Och blomma. Enormt välförtjänt. Emil, vill du säga något? Alltså, vältalig är jag inte, men jag tackar så jättemycket. Tack så mycket allihop.